Don't forget to like and subscribe to my channel. Thanks for the support. Riktigt bra. Sjukt hur teknologin har tagit sig framåt. Bara på 4 år att det kommer så här långt liksom. Inga stora grejer direkt. Riktigt jävla frän alltså den här M1. Nu vet jag inte hur kvalitet på den här filmningen blir, men lite halare än de större maskinerna, men lite ovant att köra de här små. Jaha, dags för landning redan. Kör till safe-läge då. Jag har en låst alla vinklar. Kan man inte göra något roligt. Men så. Fan vad kul. Jävligt imponerad ändå.